Vem ser du helst som ny förbundskapten? Ja, nu har jag gått ut i tidningen idag och sagt att jag vill ha Henrik Larsson, så då får jag stå fast vid det. Jag tycker det vore väldigt roligt faktiskt. Det gör något helt annorlunda. Jag tror inte han skulle misslyckas. Jag tror faktiskt han skulle lyckas riktigt bra. Och det var lite spännande idag att Anders Svensson stod här på andra sidan polistejpen här och sa att han menade allvar. Han vill ha Henrik. Vad är det Henrik har som gör att han skulle fungera? Erfarenheten. Han är otroligt duktig, taktisk, fin fotbollsspelare. Och om man lyssnar lite på Olof Mellberg som precis gick ut härifrån nu, så sa han att den, kanske det som brast lite hos Lars Lagerbäck, det var att han inte hade upplevt de här stora matcherna som spelare. Han hade inte varit med i stora mästerskap. Inte spelat de stora Champions League-matcherna. Att det var viktigt att man hade det. Zlatan har sagt detta tidigare också. Att det viktigaste i en ny förbundskapten är att han har varit med. Att han vet hur det är. Med, hur det går till i de här stora matcherna. Och vem kan ta ifrån Henke det? Han har spelat Champions League-final. Han har spelat på hög internationell nivå i hur många år som helst. Manchester United, Barcelona. Världens två största klubbar. Kan det vara ett problem att det blir precis efter att han har avslutat sin aktiva karriär? Nej, med tanke på att han är så gammal så är han åtminstone 25 år eller än alla de andra spelarna. Det är ju inte liksom så att han går från att ha varit kompis med dem till att helt plötsligt bli deras chef. Sen vet jag inte om det blir så. Ja, men så det vill jag ha. Jag tycker det är en väldigt rolig tanke att man gör något helt annorlunda.